Hej, välkomna till The Legend of Zelda The Missing Link. I från sätt så befriade vi då alltså, ja vad hette det här stället? Det hette ju, ja vad hette det nu igen? Det hette Monktown Valley. Och så, ja, hittade lite hard pieces och sådär. Och så fick vi till slut Deku Pass då. Vi har ju även lite bombchus nu, så det är ju nice. Då kan vi spränga saker om vi skulle hitta någonting som behöver sprängas liksom. Så, ja, men nu ska vi i alla fall gå in hit då. För innan så var det två Deku Guards som vaktade det här stället. Så ja, nu när vi har Deku Pass då, jag tror till och med vi kan se att vi har det här, va? Eller? Ja, här, precis. Deku Pass. Så nu kan vi gå vidare här då, alltså i skogen. Det är väl Deep Woods det här stället, tror jag. Men vi har lite såna här Deku Babas. Wow, vad händer? Ja, det tackar vi väl för. Vi kom upp på denna plattformen. Men yes, vi ska se nu egentligen här. Jag vet inte om jag sa det i förra avsnittet, men den första piece of hearten som jag fick i det här spelet, den skulle jag ju egentligen inte kunna få än. Jo, men jag tror jag sa det faktiskt, men det är ändå lite intressant. Men okej, det här var svårt. Kan vi göra så kanske? Yes, det verkar funka. Jag har ju inte så mycket HP just nu, men jag borde väl överleva ändå, tycker jag. Det där kanske var ganska onödigt nu när jag tänker efter, för jag menar, jag hade ju redan ganska många sådana där Deku-grejer, men wow! Deku Road, varför är det två solar undrar jag direkt här? Det är ju lite så här Star Wars-type typ. Men ja, det här verkar vara Deku-stället då alltså. Kan vi snacka med de här snubbarna eller är de onda? Nej, vi kan snacka. How did you, a human, get in here? Are you here to trade a title deed perhaps? Title deed, kan jag snacka med honom igen? Okej, nej, det är samma dialog, okej. Men title deed, jag har ju ingen sån, men det kanske vi ska hitta snart här, vem vet. Vi skulle kunna spränga den här saken. Jag tror vi måste, eller vi kan väl tajma den, antar jag, sådär. Jag har dock på en HP just nu. Det känns som att det kanske är dags att dricka lite mjölk. Jag tror vi har två portioner, så det borde bara göra åt en nu, tror jag. Jag ska se, yes, precis, vi har två portioner här, så det är ju suveränt. Vad det här solarna var, alltså åt detta hållet. Jag tror det ser lite weird ut. Det kanske är något fel i spelet eller så. Vem vet, men wow. Här verkar det finnas någon piece of heart kanske, kan man tänka sig. Jag menar, det brukar ju... Ja, det finns inte så mycket mer i det här spelet än piece of heart, känns det som. Eller ibland får man något annat, men ja, det här var en piece of heart. Det är nice i alla fall. Har vi en nu då, eller? Yes, precis. Så egentligen skulle vi kanske fått vår första heart-container nu, men... Jag kunde ju få en extra piece of heart i första avsnittet, så det var ju nice. Men ja, vi fortsätter väl här på Deku Road, se om vi kan hitta... Ja, vi får väl se vad den här vägen leder till först och främst. Det är väl det som är mest intressant egentligen. Skulle vi kunna göra så här? Vad händer om man bara släpper den? Nej, man måste typ tajma det här. Det är lite svårt typ, men... Ja, man kan ju ställa sig där också, det går, men... jag är ju pro-timer-boy, så... Det är Nemas problem, som man säger på spanska. Och nu får vi lite mer bombjuice. Trevligt. Ja, det är väl inte fel. Men, alltså, behövde jag ens köpa så himla många då? Jag kunde köpt ganska få egentligen. Men kan det finnas något här i blommorna? Jag tror inte det. Men man vet ju aldrig. Vi ska se. Ja, det är väl bara att gå vidare här, antar jag. Men kommer vi typ till så här Deku Palace eller något liknande då nu, kanske? Det skulle man kunna tänka sig faktiskt. Det finns ju Deku Palace i Majora's Mask, men det finns ju inte något i Ocarina of Time. Så, jag vet inte. Men, kan man inte typ komma upp dit eller någonting? Det ser ut som om man ska kunna det. Det är ju en bro där uppe och så, men... Jag tror inte vi kan göra någonting där nu, utan vi kanske ska... Ja, jo, vi ska nog bara fortsätta upp hit, så kanske vi kommer dit till slut. Kan man ju... Ja, det kan man ju tänka sig. Wow! Vad är det här egentligen? Här har vi lite Deku Babas. Hello, hello. Boom, wrecked. Vi kan ta hans Deku Nuts. Det här stället är ju lite weird, men vad, kan vi se vad stället heter förresten? Eller heter det bara Deku Road? Ja, Deku Road. Men vad är det här egentligen? Vi ska ju förmodligen skjuta de där bomberna på något sätt. Men, oh, vänta lite nu. Kan jag inte bara göra så här? Det känns som det borde funka, typ. Det är förmodligen så man ska göra, men det kommer ju ta en stund att göra, kan jag tänka mig. Men jag testar en till, kommer det funka? Och det där kan funka, faktiskt.
Nej, jag missar precis. Ja, jag försöker lite mer här. Åh, nu fick jag en bomb. Jag antar jag måste få båda bomberna. Jag kan nog inte få dem samtidigt, så det är väl bara att... ja, bara att fortsätta liksom. Oh, den respawnade nu bomben ju. Nej, man kanske inte ska göra så här. Det kanske är... Oh, vänta, det var ju Skull Kid, eller? Frågan är om det är den Skull Kiden, eller om det är någon annan sorts Skull Kid. Det är ju en ganska bra fråga, men kan vi göra någonting här? Are you up for a little game, young traveler? Try to blow up the skull's eyes. Heh, I bet you can't. Jo, jag gjorde det, men... I bet you can't, nej. Man kanske måste göra det innan den andra respawnar då, antar jag. Jag får väl testa det. Kom igen. Jag kanske har det här nu. Åh, yes, jag fick den! Nice. Jag ska välja med att säga att jag använde lite save states typ en gång för mina bomber tog slut, men det är väl ändå acceptabelt tycker jag. That was rad. You are much cooler than the Deku. You win this bet. All right. I'll hand over the prize. Vad är det för prize då? Okej, en pizza fart, en pizza fart. Ja, men det är bra då, men ja, det här är ganska svårt faktiskt, för det är ganska lätt att få den högra tycker jag, men den vänstra är typ lite svårare av någon anledning. Men ja, det borde inte vara så egentligen, jag menar det är väl förmodligen symmetriskt, men ja, nu lyckades jag i alla fall, så då fick vi en piece of heart. Nice, då ska vi se här, vad, här har vi en Deku Baba, eller heter de än så? Jag tror det, va? Jag kanske har sagt fel hela tiden, men jag tror att de heter så faktiskt. Det finns en sjö här och en Deku. Kan vi typ få bort dem här? Eller är det någonting här typ? Man vet aldrig, nej, det var nog inte då. Kan vi typ, åh, vi kan ju gå upp här och ska vi bara typ hoppa in i dammen då antar jag. Eller vad det nu är för någonting. Ja, det är nog bara rupees, men det är väl inte fel med lite rupees antar jag. Så de kan vi väl kollekta. Frågan är vad som var upp till, alltså, det såg ut som man kunde gå vidare här uppe. Så det ska jag nog pröva faktiskt. Det kanske leder till det andra stället där. Eller så leder det till något helt nytt ställe kanske. Det är förmodligen det gör. Vänta, var det här vi kom ifrån? Nej. Jo, nu är vi här uppe vid bron. Perfekt. Då får vi bara döda den här. Så har vi fullt med Dekunats nu, eller? Det skulle jag faktiskt tro. Ja, det har jag faktiskt. Men, ja. Kan vi snacka med honom här uppe? Eller är han ond, så att säga? Jag tror inte det. You need to visit Cluck Cluck Ranch? Too bad, we destroyed the bridge. Heh. I mean, really, we can't let just anyone enter and as they please, you know? Nej, varför det? ja, så vi kan inte ens gå vidare här uppe. Om vi inte kan glitcha, men oh shit, okej. Okay. Nej, jag tror inte ens vi ska försöka göra det här. Men ja, vi måste väl på något sätt reparera bron då. Det kanske vi gör genom att bli vänner med de här Deku-folket antar jag. Det kanske är smart liksom. Så vi går vidare här så ska vi se vart den här Deku-roaden leder då. Tjena. Har du något intressant att säga, eller? Did you stock up on rubies? One of our merchants has a special offer on a rare item. By the looks of your shoes, you're just a poor peasant, aren't you? Alltså, jag har ju 120 rubies. Jag känner att det är ändå ganska mycket, men... ja, jag vet inte alls vad det kostar för den här special-grejen, så... vi får väl se lite, men... ja, Deku Grove i alla fall, eller Groove. Nej, jag tror det är Grove. Vänta, är det... nej, det är en ny låt, tror jag, va? Wow, vad händer? Varför... wow! Tjena, Saria. Please listen closely, Link. I fear this may be the last time we're able to speak like this. Okej. Okay. Intressant. Look around and observe. Allting lyser, typ, ju på något sätt. This forest may seem at first glance to simply be a peaceful dwelling. Yet, I can sense the presence of the fairies. They are nearby. That is not all I sense, though. You surely must feel it too, the darkness creeping toward us. Uh-huh. It's almost as if you listen closely. Whoa! Vem är det där? You can hear their cries. Ah, oh, är det så här fairy cries då antar jag? Det är ju lite läskigt. When I heard the demon was nearing the forest, I left to stop him. I wanted to protect all of our fairies. As you can see though, I failed and nearly lost my life.
Rather than die a useless death, I sealed my soul within this sword and waited for you. Smart. I waited for you, Link, to return. I just knew you would. I'm sorry I couldn't be of any more help to you, but I'm glad we spent this time together. So please, give this adventure a hopeful end. I'll be there beside you. Always. Mm. Jag tror det var Sarias theme typ. Eller någon, oh shit vad de kör ute. Någon variant av den i alla fall. Men ja, Deku Groove i alla fall. Deku Road, nej där var vi nyss. Hmm, men varför lyser de här grejerna typ? Eller ja, de kanske bara ser ut så antar jag. Men så jag tror vi börjar närma oss liksom det där tornet eller vad det var. Jag tror det är där. Alltså jag tror det är sista dungeonen typ. Hello there. I have a bottle filled with the pure Deku Groove air. It's truly a great souvenir. It will only be 40 rupees. Is it a deal? No way. Yikes kid, you're truly missing out. Jag vet inte om man borde köpa den. Jag menar, jag väntar hellre på den här jättebra grejen som skulle kosta mycket i så fall och se vad den kostar. Än att köpa den där bottlen för 40 rupees liksom. Så jag känner att, ja, jag väntar lite med det. Men vi kan ju snacka med den här Deckun. Young boy, you need to drink a lot of milk so your bones grow. How about our famous Deku nut milk for only 40 rupees? Alltså, är det här bra grejer? Vad är det för skit? Deku milk liksom, vad? Ja, sure. I'm not selling the bottles. You need to bring an empty bottle of your own. Oh. Okej, så det är ju optional då antar jag. Men allt det här är väl optional tekniskt sett, men kan vi göra någonting här bakom? Nej, jag tror inte det. Okej, men det kanske ändå är värt att köpa den här grejen för 40 rupees. Jag vet inte. Ska vi snacka med dig också kanske? Wow, varför blir du blå? Eller vad händer? Chom chom chom, welcome to the rarity shop. I opened my shop in the Deku Forest so I can get lots of yummy Deku nuts. Would you like to trade your Deku nuts for a bunny hood mask? How about 20 Deku nuts? Of course. Jag menar, det kan väl vara nice att ha en bunny hood. Wear it with C. Not only are your hood's long ears super cute, but it also allows you to run faster and jump higher. Thank you for trading with me. Chomp, chomp, chomp. Okej, så vi trader bort alla våra deckunats egentligen. För en bunny hood. Och jag tror, ja, det verkar som att den här ska vara som i Majora's Mask då, precis. Inte som i Ocarina of Time, för där är den inte så bra. Men ja, det är ju nice i alla fall. Och det kostar inga pengar, så det tackar jag för. För jag brukar inte liksom använda deckunat så himla mycket heller, så det känns, ja, det kändes som en ganska självklar deal liksom. Men ska vi se vad du har att sälja? Det är kanske du som har den här dyra grejen. I'm selling high quality Deku sticks. One stick for 15 rupees. Is it a deal? No way. Yikes kid. Ja, oh, wow, för det där är ju verkligen en bra deal alltså. 15 rupees för en Deku stick. Seriöst. Det är typ om det kanske är random, men jag tror inte att det är random. Jag tror inte de skulle göra så, eller han skulle göra så. Det är en snubbe som gjort det här spelet typ, så ja, det kanske är fel att säga dem. Men till och med de här lyser ju. What? Det är lite märkligt, men vad är det som är så dyrt idag som jag inte hittat än? Är det du som säljer det, eller? Tjena. Hey there. Would you like to visit my Deku Baba Garden? It will only cost you 20 rupees. Is it a deal? Sure. Thank you very much. Jag hoppas att den är öppen hela tiden nu, att jag inte måste liksom göra allt där inne nu, för det skulle vara ganska weird och onödigt känns som. Men ja, vi går in och kollar och ser om vi kan hitta någonting här inne kanske. Det är lite Deku Babas. Jag antar att det här stället och farma Deku Nuts kanske. Hur många har jag nu? Jag har 3 stycken. Man får 3 stycken för varje Deku Nut tydligen. Det är bra ändå. Det är ett bra pris liksom. Vi kan faktiskt bara göra så här så dör de direkt typ. Men det är väl bra ändå när, ja, det kanske är ett ställe de vill typ. Alltså, det är säkert att man ska vara här och farma Deku Nuts om man inte har det typ, så att man kan köpa Bunny Hood. Det är nog så de tänker, skulle jag kunna tro. Men vi hade ju redan Deku Nuts, så det var väl lite onödigt här. Men nu vet vi vad det är för någonting i alla fall. Det är lite störande med kameran, men vi får leva med det, vi får leva med det. Det var nog bara det. Ja, det hette väl till och med Deku Baba Garden, så jag menar, det är ganska obvious. Men ja, nu har vi upplöst det i alla fall. Kan vi göra någonting här? Jag vet inte. Det finns ju mycket rupees alltså.
Det känns som att det är ganska lätt att farma rupees, för man får ju nya hela tiden varje gång man går ut och in i ett area liksom. Så det är ju nice, oj, okej. Jag tror vi ska gå och köpa den här grejen här borta också. Den här bottlen då med, ja, med vad det nu var i liksom. Tjena. Hello there. I have a bottle filled with the pure Deku Groove Air. Okej, ja, det är en empty bottle i alla fall, så det är väl värt det, antar jag. Då tar vi och köper den, så där, you got an empty bottle. Yeah. Med luft i. Woohoo. Nice. Jag antar att vi skulle kunna köpa den här mjölken också nu då, men nej, jag tror inte det är värt det faktiskt. Jag tror inte det är värt det. Kan vi ta pop-up hit? Vet inte om det gör. Oh, vänta, kan vi klättra? Vi kan nog klättra där faktiskt, skulle jag tro. Den här bunny-grejen dock är lite störande, så vi tar av den lite kort så här. Kan vi klättra? Yes, det kan vi. Det är nice ändå. Vad kan vi hitta här uppe då? Ett hål. Okej, det här kan vara bra. Vi ska se. Mhm, det är ju, det är ju en grotta liksom. Så mycket kan jag säga. Wow! Kan det finnas något här? Nej, det är bara att klättra upp. Då ska vi se. Är det du som har den här dyra saken nu då, eller? I am selling my most valuable item. A piece part for only 99 rupees. Ja, men det låter som en deal faktiskt. Is it a deal? Sure. Nice. Så, ja, en piece part för 99 rupees. Det är ju ganska dyrt antar jag, men det är det enda sättet att få den på, så ja, vi får väl ta emot det liksom. En gav vi oss 3 rupees också, så tekniskt sett var det bara 96 rupees. om man vill vara lite optimist. Men ja, då har vi köpt den i alla fall. Och jag hade ju råd, så det var ju nice. Jag hade dock inte haft råd om jag hade köpt den där Deku-mjölken typ. Men wow, vänta lite nu. Jag tror ju att vi har sett soft soil innan. Så om man lägger i den här buggen i soft soilen, då borde vi ju faktiskt kunna göra någonting med det. Frågan är om jag borde göra det nu då kanske. För man kanske inte kommer återvända dit. Vet ni vad? Vi kör så här, vi kör lite timelapse. Jag kan bara ta den sista piece of arten här uppe också. Det var väl, nej, det var inte här. Vi kan gå och ta den först, sen kan vi gå tillbaks. Frågan är var den här soft soilen låg. Jag minns inte exakt, men jag tror att det var typ antingen, ja, alltså det måste ju varit där uppe i förra området, vad det nu heter. Vad heter det där området? Jag kommer knappt ihåg alltså. Det var ju ett ställe liksom. Kan man hoppa upp här? Nej, det kan man nog inte. Men vi ska se, vi kan ta pisvarten här uppe. Kan man ta lite rupees först? För de respawnar ju liksom, det är ju nice. Så där. Då ska vi se nu. Är det bara hoppa nu då, eller? Jag tror det, vi måste väl ha Deku, eller vad säger jag, bunnyhooden för att klara det här kanske. Eller det var ju sådana där, det var ju vines under, så jag vet inte om man behövde den egentligen, men ja, nu har vi 5 hjärtan i alla fall, så nu gör vi så här, vi kör lite timelapse. Så ses vi när jag är i Monk Town, eller vad heter det? Monk Town Valley. Så ja, vi syns när jag är där. Så där, nu är vi här då alltså. Då ska vi bara se vad den här soft soilen var. Ja, det är ju frågan då. Jag tror att den var typ här uppe någonstans. Men nej, det var den inte. Jag får leta vidare lite här inne också då. Här var den. Okej, okay, då droppar vi våra bugs och så får vi se om det händer någonting. Det kan ju vara så att det inte händer någonting alls, men det borde ju hända någonting kan man tycka. Det brukar ju i originalspelet i alla fall. Man brukar få en Golden Skulltula, men de finns väl inte här. Nej, vi gjorde det här i onödan tror jag faktiskt. Yikes. Hopp, så kan det gå. Ja, då får vi väl i alla fall ta lite sånt här Deku Milk, antar jag. Men alltså, wow, så det där var helt onödan. Undrar varför han ens la in bugs i så fall i spelet, men ja, vi gör så här, vi kör lite mer timelapse antar jag. All right, vi är tillbaka här nu igen i Deku Groove och vi kan väl egentligen typ ta och avsluta nu skulle jag väl vilja säga.
Och nu ser jag att, ja, man behöver betala en gång till om man vill komma in. Men som tur är så har vi väl fullt med Deckunats nu. Yes, det har vi igen. Så, ja, det är ju ingen större panik liksom. Och sen finns ju Deckunats på andra ställen än där inne. Så det är ju inte, ja, det är absolut ingen fara. Men vi ska nog ta avsluta nu här. Ja, innan vi går in i nästa område. Eller vad det nu ska vara för någonting här inne. Så, ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara en like. Så ses vi nästa avsnitt. Så, ja, hej då!